Hej allihopa, jag heter Öznurjen och jag bor i Stockholm, men ursprungligen kommer jag från Kurdistan. Och jag är jätteglad att stå här i Röda Korsets tält. Tycker du det är viktigt med museum och kultur? Ja, det tycker jag. Det är verkligen viktigt för att museer visar på hur vi har varit, vad som har hänt. Och på något sätt påminner det oss om vårt förflutna så att vi inte gör om samma misstag i framtiden. Brukar du ofta besöka museum? Ja, så ofta jag kan faktiskt. Det är inte ofta det händer, men de gånger det händer har jag alltid varit glad för det. Har du haft någon speciell utställning som du tyckte varit bra? Ja, jag var på Moderna museet och såg på Jean-Paul Gaultiers utställning med olika kollektioner, ja, kreationer som han gjorde. Och det var väldigt coolt att se i hur många år han har varit så framstående. Tycker du museum borde vara gratis för alla? Ja, det tycker jag verkligen. För att allmänbildning är det bästa vapnet mot inskränkhet och fördumning. Finns det något så här du skulle vilja kunna göra i framtiden på ett museum? Ja, kanske mer virtuellt och kanske klä sig och vara lite sådär, lite reality checks, alltså hur det var på fullast allvar, ja, uppleva sådana saker kanske. Finns det några speciella föremål du tycker man bör bevara främst på framtiden i ett museum? Som finns nu? Ja, vilka föremål? Ja, kanske datormusen. Ja, men det har betytt jättemycket. Kanske iPaden. Och sen också kanske att fastän det har gått över 2000 år så är kvinnorna fortfarande förtryckta. Att man har ett minnesmärke över det, att det är fortfarande en orättvis värld. Hur skulle du vilja att museum såg ut om 10-20 år ungefär? Bättre, större, mer öppet, mer gratis och ännu mer information om det så att allt fler hittar dit. Tror du att museum skulle kunna hålla bröllop till exempel på ett museum? Ja, varför inte? Ja, för bröllop är ju också en forntida sak, en tradition som har varit gammalt och det är kanske där det hör hemma. Tycker du museum idag, vilka åldersgrupper tycker du de riktar sig till främst? Ja, det beror ju på museum till museum, men när man tänker på museum så tror jag faktiskt att de flesta som besöker museum är antingen skolklasser eller äldre pensionärer. Hur tror du de skulle kunna göra för att locka till sig till exempel ungdomar och lite äldre än dem? Ja, men det är där också att ha info om det, att visa på hur viktigt det är, hur coolt det kan vara, hur bra det kan vara och så samtidigt locka dit folk. Alltså om man kan locka dit med, vad ska jag säga, så här var det att vara ung tjej då, så här var det att vara ung kille då eller så vidare. Alltså det finns olika sätt att tänka, men det är inte upp till mig, det är upp till PR-byråer och museer själva också. Men det jag tror på det är att det är mer öppet, mer gratis och att få ut informationen om att det är någonting bra och allmänbildande. Okej, tack så jättemycket. Jag ska tacka.